Då har vi b-uppgiften. Jag ska skriva den också i faktorform. Så då tittar jag på när blir funktionens värde lika med noll. Så jag löser ekvationen x i kvadrat minus 5x adderat med 6 lika med noll. Det här gör jag med pq så Då får jag att x är lika med hälften med ombytt Så det är 2,5 plus minus roten ur 2,5 i kvadrat. Subtraherat med 6. 2,5 i kvadrat är 6,25. Så jag får x är lika med 2,5 plus minus roten ur. Det här är 6,25 minus 6. Det blir 0,25. Roten ur 0,25 är 0,5. Så jag får x är lika med 2,5 plus minus 0,5. Så mitt första nollställe är 2,5 minus 0,5, alltså 2. Och Mitt andra nollställe är 2,5 plus 0,5, alltså 3. Så min funktion g av x skrivet i faktorform. Är då Skriver två stycken parenteser så här. Den första parentesen ska bli 0 vid mitt första nollställe, alltså x minus 2. Och Den andra parentesen ska bli 0 vid det andra nollstället, alltså x minus 3. Så där har jag funktionen skriven i faktorform.